Hur kan en skittidning som Nya Tider gå runt? En del av de pengar som du jobbar in betalar du som skatt till staten, som i sin tur fördelar dessa pengar bland annat som pressstöd till tidningar som inte kan stå på egna ben, typ ETC men även Nya Tider. Precis som många andra med taskig värdegrund ställer Nya Tider ut på bokmässan, och bokmässan punktmarkerar sitt förhållande till Nya Tider i gammelmedia. Det här används av personer som vill marknadsföra sig själva i svallvågorna av gammelmedias intresse för Nya Tider. Och det är grus i det här maskineriet som slår undan benen på Nya Tider.